Jag var ju inställd på att bara ha en rolig dag. En fantastisk dag. Jag spelar ju aldrig eller någonting överhuvudtaget knappt. Och varför jag anmälde mig på det här, det vet jag inte. Det blev bara så. Och sen, ja. Sen sa jag bara det, nu ska jag upp och ha kul. Och se hur det här är. Var med på en inspelning, ja, det låter ju kul, det kan man ju vara. Händer det något? Yeah! Var det 50 000 eller? 1 kilo guld, ja. Nej men, va? Ja. Sen tror jag det nästan blev en blackout. Alltså man tänkte inte. Man var bara så jävla glad. Yvonne ringer jag ju och berättar att jag har vunnit. Sen höll jag tyst till torsdagen, till det skulle sändas. Då sa jag inte till någon hur det hade gått. Ingen, inte ens till mina barn. Men alla fick ju se det i tidningen där. Så att det vart ju en ganska stor reaktion bland vänkretsen, så att säga. Grattis, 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 turgubbe, guldklimpen och allt möjligt sånt där, du vet. Yeah! Yeah! Yeah!